Det har varit på nyheterna i olika vändor de senaste åren. Nya studier säger att det ena är bättre än det andra. Men ingen får riktigt någon klarhet i det. Så idag ska vi en gång för alla reda ut om en plastgran eller en riktig gran är det bästa för miljön. Hej, jag heter Elin och välkommen tillbaka till min kanal. Det här är en av mina videor med tips för att få en hållbarare jul. Så om du inte redan prenumererar på kanalen, gör det så att du inte missar de andra videorna som kommer. Vilken gran som ska vara den mest miljövänliga har jag hört debatteras jättelänge. Men det är aldrig någon som tycks ha något riktigt svar på frågan. Många har bestämt sig för vad de tror är det bästa alternativet, men vad säger egentligen forskningen? Så för att avgöra vilken gran som är bäst så är det flera faktorer som behöver tas med i beräkningen. Till att börja med har vi vad som går in när man tillverkar granen, vilka material som går åt. I andra änden av cykeln så har vi vad som händer med granen efter att dess livstid är slut. Och däremellan blir det också skillnad eftersom en plastgran den använder man i flera år. Men en riktig julgran kan man bara ha en säsong innan man måste kasta den igen. Så det viktiga att komma ihåg när man jämför plastgranar och riktiga granar, det är att det är två helt olika saker man jämför. Visst, de ser likadana ut, men de är gjorda av olika material, har olika lång livslängd och olika möjlighet till återvinning. Det är detta som gör att alla har så olika svar till vilken julgran som är den mest miljövänliga, för det kan variera beroende på vilken av de här parametrarna du tittar på. Så jag tänker att vi börjar med att titta på det som är enklast att mäta, alltså hur stora koldioxidutsläpp respektive gran orsakar. En riktig gran släpper vid produktion och transport ut cirka 2 kilo koldioxid, medan en plastgran, beroende på vilken plastgran man köper, för det kan variera, men de kan släppa ut upp till 29 kilo koldioxid. Så vid ett första inköp är en plastgran mycket mer, men som vi nämnde tidigare, en plastgran kan du använda år efter år efter år, så har du kvar den riktigt länge så är det efter 15 år har det släppt ut ungefär lika mycket som om du skulle köpa en ny riktig gran varje år. För om man då istället köper en riktig gran, då är det 2 kilo koldioxidutsläpp i år. Men sen måste jag slänga den och då blir det ytterligare 2 kilo koldioxidutsläpp nästa år och så vidare. En plastgran tillverkas också som den mesta plasten utav olja och de behöver mycket kemikalier och lösningsmedel för att binda det här så att det blir plast. Och många av plastgranarna tillverkas också inte i Sverige utan ofta i länder som Kina och behöver transporteras väldigt långt för att ta sig hit. Men även bland de riktiga granarna är inte alla så fria från kemikalier som man kanske lätt kan tro. Vissa granar, framförallt kungsgran, odlas med mycket gödsel och bekämpningsmedel som bidrar till övergödningen i havet. Och kungsgranarna odlas också ofta i Danmark och importeras till Sverige, vilket då gör transportsträckan mycket längre och därmed sämre för miljön. Och sen när julen är slut så är det dags att göra sig av med julgranen. Och har man då haft en plastgran, då kan man bara plocka ner den i sitt källarförråd och ta upp den igen till nästa jul. Men om plastgranen har gått sönder och man ska slänga den, vart ska man då slänga den? De allra flesta slänger sina plastgranar i brännbart eller i grovplasten. För jag menar, det är plast, eller hur? Men eftersom att stommen på de flesta plastgranarna är i metall så ska julgranarna sorteras som metallskrot. Och nu gjorde du research för den här videon så var det många ställen på nätet som hade vilseledande information kring detta. Så är du osäker när du ska slänga din gran, fråga på återvinningscentralen, fråga någon som jobbar där vart du ska slänga just din gran, så hjälper de dig. Men bara för att man lägger någonting i rätt fack på återvinningscentralen är inte det någon garanti för att det blir återvinnt. Vår plastgran till exempel är gjord av 2 material. Det är dels plast i barren och det är dels metallen i själva stommen. Det här leder ju då till att när den ligger i metallskroten så är det bara metallen som blir återvunnen medan plasten brinner upp. Sen är jag väldigt tveksam till om den plasten skulle gå att återvinna för att den är alldeles för tunn och spröd. Men oavsett vad som händer så är det bästa du kan göra att lägga den i rätt fack. Det brukar vara lite oklarheter kring de riktiga granarna också. En del lämnar dem vid sin soptunna, hoppas att sopbilen ska ta med dem. En del kastar dem ut i naturen, vilket man inte får göra. Det klassas som nedskräpning och är ett brott. Så gör inte det. För att granarna ska också tas med till återvinningscentralen och återvinnas där. Antingen så kan de flisas ner, det kan bli bränsle till fjärrvärme. Och sen är ju en julgran faktiskt också komposterbar till skillnad från en plastgran. Så jag har inget bra svar på vilken gran ni ska välja. Jag har, som ni ser här bakom mig, en riktig gran. Dels för att jag är uppvuxen så jag tycker att det ska vara en riktig gran. Men också en plastgran riskerar att
blir kvar på den här planeten för alltid om den inte återvinns rätt. Medan en riktig gran är biologiskt nedbrytbar. Men jag vill att du själv ska tänka över din situation. Vad är mest hållbart för dig? Och väljer du att köpa en plastgran, ta väl hand om den så att den varar länge. Om du inte redan prenumererar så gör det, för nästa video som kommer innehåller fler tips för hur du kan få en grönare jul. Tills dess, njut av julen och ta hand om dig själv, så ses vi.